Número 7, Luismi. Número 8, Barba. Número 9, Álvaro Montejo. Idag är sydkusten i Vélez, Málaga. Vi befinner oss alltså mitt emellan Málaga och Nerja i Axarquía-området. Här har de en väldigt fin fästning. Vi har berget La Maroma här också, som är den högsta toppen i Málaga-provinsen, drygt 2000 meter över havet. Och vi har en fantastiskt vacker höstdag. Men idag är vi faktiskt inte här utav kulturella skäl utan idrottsmässiga. Vi har kommit till Vélez, Málaga för att gå på fotboll. Det är söndag, det är hemmamatch och det ska bli spännande att se hur det går för Vélez, Málaga. Vad är det som är så intressant med det här fotbollslaget? Ja, det har faktiskt en ganska anrik historia. I höstas så firade Vélez, Málaga 100 år. Dessutom är faktiskt Vélez en klubb som har haft den första kvinnliga fotbollsspelaren i Spaniens historia. Hon kallades för Veleta och tvingades klä ut sig till man för att få utöva fotboll. Och det var en ganska dramatisk historia, för Veleta, hon slängdes bland annat i fängelse för det här. Och smeknamnet Veleta, det betyder för övrigt vindflöjtel. Kamraterna gav henne namnet eftersom hon hela tiden växlade kön. Hon var då kvinna till vardags och så var hon man när hon spelade fotboll. En väldigt spännande historia. Men det som är speciellt intressant ur sydkustens synvinkel, det är ju att sedan 2020 så drivs den här klubben utav två stycken svenskar. Det är svensk regi och det är en stor satsning. De hoppas kunna driva upp Vélez, Málaga upp emot Segunda till andra divisionen. Och de hoppas kunna göra inte minst väldigt många proffsförvärv. Vi ska som sagt gå och se på hemmamatchen idag och vi ska tala med personerna bakom den här svenska satsningen på Costa del Sol. Magnus Persson är mångårig tränare med ett allsvensk guld, bland annat med Malmö FF i ryggen. Men nu har du kommit till sydligare breddgrader här i Vélez, Málaga. Hur kommer det sig att ni bestämde er för att satsa på den här klubben? Ja, det är som du säger, 2,5 år här nere. Och den stora anledningen var egentligen att kunna bygga en klubb själv. Och använda all den erfarenhet och man har samlat på sig och kunskap under de här 17 åren har jag varit tränare och så några år som elitspelare innan. Och så försöka bygga någonting hållbart och riktigt och också såklart på ett fantastiskt ställe i världen. Och förhoppningsvis också, nu har vi lyckats skapa en härlig samhörighet och ett värde för människorna i Vélez, Málaga och med omnejd. Men även försöka göra det till Skandinaviens lag här nere. Ja, för att ni har ett ganska speciellt koncept. Ni har startat med den här klubben som då låg nere i fyran. Så lyckades ni få upp den i trean och hamnade automatiskt i fyran igen. Hur det gick det till? Ja, men det var som du sa. Vi kom ner då och lyckades plocka ihop ett lag och vinna första säsongen i tercera, som det då hette, och var fjärde nivån precis. Men sen under det året när vi då lyckades gå upp så ändrade man, förbundet ändrade egentligen serierna och hierarkin i den. Så att den gamla tredje nivån som har hetat Segunda B i massa år, den blev uppdelad i två nya divisioner. En elit kan man säga och sen den vanliga. Och därmed hamnade vi i den. Vi gick upp till trean som du säger, men hamnade i fjärde nivån som då heter Segunda Ref nu. Och den nya trean heter Primera Ref. Det är en relativt blygsam klubb, men ni har stora ambitioner. Ni satsar mycket på det här med scouting. Ja, det stämmer. Nej, men vi har liksom, för det första har vi försökt bygga en organisation. Det har varit det viktiga, för att det enda sättet att bli långsiktigt hållbar i fotbollen då, och ha en långsiktig plan med det. Så det har vi byggt upp med professionella spelare och ledare och sen även då ett kontor kan man säga som sitter där som kärnan. Men sen har vi från början då, vår erfarenhet, både min och Jesper då, min partner, är ju att det har varit eftersatt med scouting, framförallt på lägre nivå. Nu i toppfotbollen är det jättebra scouting, men där har vi byggt upp en organisation med ungefär 40 personer nu, och det har vi haft i 2 år, där vi jobbar med unga människor som är där för att lära, som är i princip några i avlönande men väldigt få. Och så har vi en pyramid där man med utbildning tar sig uppåt i den, och då jobbar vi med mycket videoscouting, för de här människorna finns i Spanien men också egentligen hela världen.
Sen har vi också en datadriven scouting där vi tittar på de profiler vi vill ha och vad gör de konkret på plan, och det kan man ju då, den statistiken kan man få, och så försöker man mixa de här delarna. Och sen slutdelen blir såklart live scoutingen som vi både gör lokalt hela tiden på de serier som inte finns någon data och så mycket video på, men även såklart på de spelarna som trillar ner från de bästa i data och video, så ser vi ju till slut live också. Så att det har vi fått upp på ett jättebra sätt, och det är väldigt roligt. Det är ju min primära uppgift att jobba med alla de här scouterna. Ja, för du reser själv världen runt och spanar in nya förmågor. Ja, jag nyss hemkommit från en resa i Nigeria, och för 3 veckor sedan var jag i Guinea, och det här är ju nästa steg egentligen. Nu har vi byggt, de 2 första åren byggde vi mer än steg där i Europa kan man säga, och några ligger utanför där det finns videodata. Men det är klart att nere i Nigeria och Guinea finns det inte videodata på särskilt mycket. Och det är klart att där går det att hitta spelare som inte alla andra hittar. Och framförallt unga pratar vi om då, som är 18-19 och som man kan försöka utveckla och ge en chans. Och såklart för vår del göra laget bättre, men också spelare som har potential att säljas och spela på en högre nivå. Och det är så som ni hoppas då få er främsta ekonomi i det här, det är genom värva och sälja spelare då? Ja, det är en väldigt viktig del. Man kan säga i fotboll generellt, om man inte vinner serier och går ut och spelar europeiskt spel, oavsett nivå, så om man inte gör det varje år, då är det ju att egentligen rekrytera spelare, utveckla dem och sälja, som är en helt nödvändighet för att snurra runt verksamheter. Sen måste vi såklart ha mer fans, mer sponsorer, jobba ännu bättre med vårt ajuntament och så vidare. Så alla delar är ju viktiga, men jag kan säga den avgörande delen för oss är ändå, samtidigt som vi förhoppningsvis tar oss upp i seriesystemet, är ju att vi har unga säljbara spelare som kan gå vidare till en högre nivå. Hur kom det sig att det blev just Vélez Málaga? Egentligen tillfälligheter. När vi började titta utanför Sverige så var vi tittade i hela Europa. För i Sverige kan du inte köpa och äga en klubb, utan det är ju det är 51%-regeln som vi har i Sverige, där medlemmarna måste ha minst 51%. När vi började titta så tittade vi lite mellan Europa, men kom ganska snabbt fram till att den lägre nivån, nivå 3 och 4 i Spanien, där kan vi göra skillnad med vår erfarenhet och vår kunskap, och där det är ganska svajigt som det är på många länder, men just det här med nya presidenter, nya tränare, det finns ingen kontinuitet. Och att komma in då med en pengar nog för att veta att vi kan vara uthålliga några år och sen bygga en organisation och det vi har varit med om, så tänkte vi då kan vi slå konkurrensen på ett sätt. Och sen var det såklart viktigt utifrån ett personligt och familjärt perspektiv att hamna någonstans längs kusten, gärna nära en storstad, så att internationella skolor, förbindelser är lätta, och även då såklart är det ju fantastiskt här nere med hela den här svenska och skandinaviska communityn där det har varit väldigt enkelt att flytta ner. Ja, ni trivs. Väldigt bra, väldigt bra. Jesper Norberg, du är presidenten numera, åtminstone i klubben Vélez Málaga, klubbordförande. Ja, precis. Det är annorlunda. Ja, du har tagit igen den här uppgiften att försöka få upp laget. När ni tog det här laget så var de i fyran, och det är de fortfarande. Magnus berättade hur det gick till. Men målet är att ni ska stiga några grader här närmaste åren. Ja, vår ambition är att ta oss upp till andra divisionen i Spanien då, åtminstone. Och detta genom då olika nyförvärv, genom scouting och hitta lovande spelare. Ja, genom att göra ett bra jobb. Det som vi har samlat på oss erfarenheter från under många år i svensk och internationell fotboll. Hur har det mottagits här i staden att det kommer 2 svenskar och tar över klubben och satsar så här ambitiöst? Ja, första inledningsvis var det blandade känslor, tror jag. Det var lite rädsla och lite, men i och med att vi gick bra första året och vann den första året serien, så har det sedan dess inte varit några problem, utan snarare tvärtom, bara positivt. Det är ju en blygsam klubb, men den har fina historiska anor. Ni har precis firat 100 år här i höst. Ja. Och sen så förknippas ju Vélez Málaga rent fotbollsmässigt med namn som Fernando Hierro. Ja, nej, det finns många spelare som har kommit härifrån och spelat högt upp. Fernando Hierro är väl den mest kända. Esteban Vigo och Tejo och sig andra då. Men klubben har väl legat som amatörlag nästan genom de här 98 åren i alla fall tills vi kom.
hur stor kapacitet har den här stadion? Vi har, just nu har vi 1700, men det får vi inte spela med nästa år. Det måste vara minst 3000 då, för att spela vidare i den här scenen där vi är. Och går vi upp en scen så måste vi ha minst 4000 och naturgräs. Så att vi behöver få en ny stadion i stan. En helt ny stadion, ni bygger inte ut den här då? Utan nej, det är svårt, för skulle vi lägga naturgräs på den här planen så kan man inte träna här. Och det är en massa ungdomslag som påverkas av det också. Plus infrastrukturen runt omkring, vi är ju mitt i centrum nu. Det har läget, det är fantastiskt, men det är svårt att bygga ut den om vi nu ska upp hela vägen som vi vill då. Är det bra uppslutning, tycker du, med publik? Ja, vi har jobbat hårt på det sen covid blev, sen vi kunde göra det kan man säga. Så nu har vi väl runt minst 1200 per match. Vad ligger biljettpriset på ungefär? Om man köper enkelbiljetter så kostar från 8 till 12 euro. För den dyraste biljetterna. Och sen kan man köpa abonnemang också. Ja, precis. Årskort, då är det betydligt billigare. Och sen finns det ju, det är billigare för barn och det är billigare för ungdom och så vidare. Och pensionärer. Och som normalt så varannan helg så är det hemmamatch som idag söndag. Det är derby idag. Ni spelar mot Granada B. Ja, nu har vi lag från hela Andalusien med oss då. Så att, det är nästan bara derby om man räknar det så. Ja. Men visst, det är en bra match. Det är ju Torremolinos, Antequera och Granada som är närmaste laget, tror jag. Okej. Och ni befinner just nu precis mitt i tabellen. Ni har lika långt upp till kval som upp till kval neråt, så att säga. Ja, precis. Det är en väldigt jämn tabell. Och det är ju, av 18 lag så är det ju 5 som åker ur. Och ett som kvalar neråt. Och det är ett som går upp och 4 kvalar uppåt. Så att det är ju väldigt få lag som inte är inblandade i kval eller åker ur eller upp. Så att det är nästan 30% då som åker ur. Så vi har, just nu har vi 2 poäng upp till positiv kval och 3 poäng ner till negativ kval. Så det är en väldigt jämn serie så här långt. Och det var det förra året också. Okej. Okay. Sen har ni ju, för att frida ytterligare, så har ni målat den här väggen. Från, jag vet att det är en speciell historia med den. Hur var det med det? Ja, nej, men det var ju tyvärr VLs fulaste vägg. Och i och med att tv-kamerorna är från det här hållet så vill vi göra någonting åt det. Och vi tyckte att det också blir en häftig inramning när vi får det. Men det tog ett tag. Det tog väl 1,5 år ungefär att göra det, från att vi bad om det tills vi fick tag på dem. Det var ju en massa olika ägare, jag tror det var 21 stycken eller mer, som var tvungna att säga ja då till att vi målade, så att det tog lite tid. Men ni lyckades till slut, fast det var dålig timing också när ni datumet när ni målade. Ja, vi målade och sen kom ju den här värsta Kalima-stormen efter 2 veckor eller 1 vecka efter, så ja. Att den förstörde lite grann, men det, från håll ser det bra ut. Okej. Okay. Ja. Vad innebär det att vara president? Är det mycket protokoll? Ser det så att du sitter bredvid presidenten för den andra klubben när ni möts och sånt där? Har ni någon lunch gemensamt, ja, eller hur är det på den här nivån? På bortamatcherna så sitter vi alltid tillsammans med de andra presidenterna. Här har vi valt att inte göra det. Dels därför att vi språkligt sett har väldigt lite att prata om de inte pratar engelska, vilket få gör. Men också för att sitta och vara väldigt neutral när man gör mål och sådär. Det är ju ganska tråkigt. Man får inte hålla sig. Ja, visst. Man får inte röra en min. Och det, då tycker vi hellre att vi sitter avsides. Så det passar bra på den här läktaren. Du är hetlevrad latinsk på det sättet. Nej, inte hetlevrad. Men man vill ju ändå säga ja om man gör ett mål. Ja. Eller man vinner vill man ju le. Ja. Här är de ju stoneface oavsett liksom. Så att, men det är mycket, man ger lite presenter och det finns lite sådana där saker som vi gör då, innan matcherna. Om du nu kan försöka slå ett slag för att locka hit många skandinaver som bor på Costa del Sol för att komma och se på fotboll. Naturligtvis då själva matchen, men vad har Belis Malaga att erbjuda också? Ja, men jag tror att vår ambition är att det ska bli laget för Skandinavien här nere. Att man kommer, att ju mer vi kommer upp, att det blir ett intressant lag och att det också kommer finnas fler svenska spelare eller skandinaviska spelare i laget såklart. Men att följa resan, för det är en bra nivå. Man får inte glömma att nivån är ju som hög superettan, kanske låg allsvenska. Så det är ingen dålig nivå. Fast att vi ligger i fjärde divisionen så är det ju väldigt, väldigt bra nivå då. Och det är mycket mer. Den är mer teknisk och mer rak fotboll skulle jag säga. Så att det är en kul fotboll att gå på och det är en bra söndagsgrej att komma hit. Speciellt när vi ofta spelar 12 då och sen äta en lunch och så ta sig hemåt. Ett stalltips inför dagen, hur går det? Idag har vi ett lite mer spelande lag.
Vi hoppas att det räcker till att också vinna dueller. Och det tror jag, om vi vinner dueller och vi får chansen att spela fotboll, så är vi bättre lag än vad de här är. Då är vi topplag i den här serien. Så att vi ska väl försöka med det, och då hoppas vi att vi vinner. Nu när ni har scoutat och så, har ni väldigt många utländska spelare. Hur stor andel är så att säga spanska spelare? Ja, de allra flesta är spanjorer. Vi har 2 från Paraguay. Vi har ett par argentinare, 2 eller 3. Och vi har en afrikan. Men det är det vi har just nu. Och sen är svensk såklart. Har vi en tredje målvakt. Ni har en svensk också? Ja. Okej, tredje målvakt. Vad heter han då? Han heter Mio. Och är då brorson till Borken, den gamla AIK-spelaren som tränade Hammarby ett tag. Okej, så vi har ett svenskt inslag på plan och även på bänken. Ja, precis. Ja, det ska bli spännande att följa. Lycka till idag och tack. Fortsättningen. Ja, tack. Vem que bonito.